Fint. Ganska mycket, men det tror jag faktiskt var Andreas pappa som tog. Mm. Som hade med sig. Det är också därifrån. Det är också fint. Mm. Mm. Ja, vi har ju mycket samma i alla fall. Ja, de är jättelika. Det ser ju likadant ut. Mm. Det är väl inte så konstigt. Det är samma år efter år. Ja, här står ni och pratar en massa gamla minnen ser det ut som. Vi jämför våra kort. Jag drömmer er tillbaka. Ja. Vilka år var ni med? Jag var Lucia 1988. Mm. Och jag var 08. 20 år exakt. Mm. Var det... Väntade du för att det skulle bli 20 år eller det tajmade så väl? Det tajmade nog, det är ingen jag anmälde mig inte. Nej. Var det du eller mormor som fick det? Det var nog mormor. Ja. Eller ja, jag kanske också var med. Ja. Och vilka är ni? Lena Ågestedt heter jag. Mm. Mamma. Och, ja. Mamma till. Samma, ja. Ågestedt. Och vad gör ni när ni inte står här och delar minnen? Jag jobbar som sjuksköterska i Essunga kommun på natten. Mm. Och jag är lärare på Kunskapskällan här. Mm. Trevligt. Och kul att ni vill komma här och dela med er. Mm. Har ni hittat några fina, extra fina kort? Några trevliga minnen? Ja, men vi har, du har ett jättefint tidningskort på dig där tycker jag. Tidningsurklipp från hemgården är det nog. Mm. Ja, precis. Mm. Väcker det lite minnen till liv? Mm. Mm. Det är väl från kröningen och så finns det många fina kort på båda. Ja, det ser likadant ut då. Ja, det är det. Det är väldigt likt. Ni delar traditionen, trots att det är 20 år emellan. Mm. Ja. Och vi konstaterar att även halsbanden var precis likadana. Mm. Ja, de är jättelika. Jag vet inte hur mycket det har varierat under åren, hur olika. Nej, halsband. Nu de senaste har vi varierat lite. Ja. Mm. Men uppenbarligen så var det ju ganska länge som det var samma. Ja. Det var... För våra är väldigt, väldigt lika, även om de... Ja, nästan exakt. Mm. Ja, och en guldkärve på båda. Mm. Som tecken på Lucia. Ja. Mm. Ja. Hur var det för dig, Lena? När du fick besök och visste att det var du som var Herrängas Lucia. Ja, man blir överväldigad. Ja. Nej, det var jättekul. Mm. Mm. Det var det. Hade du några som helst misstankar om att det kunde vara så? Nej, det hade jag inte. Nej. Hur många tjejer var ni när vi ni var bara 5 stycken när vi 1988 då. Ja. Mm. Ja. Och du Sanna då? Hur var när det för de dig? Hem? Ja. Mm. Nej, jag misstänkte inte heller något eller så, men jag tror att du började lite hemma. Tyckte nu hade det dröjt väldigt lång tid att klockan började bli mycket. Ja, och så vi satt och tittade på tv, vet jag, och så såg vi bilarna köra in på gården. Ja, på gården. Det kommer jag också ihåg. Ja. Men det var jättekul. Man blir ju överraskad och glad, såklart. Ja, ett ärofyllt uppdrag. Ja, verkligen. Mm. Kunde du coacha Sanna lite där i? Ja, jag var ju med och körde mycket, både jag och pappa Kent. Då. Och så hade vi med lillebror Samuel, som var 4 år. Han var med mycket och... Ja, jättemycket. Han var, som jag sa innan här, han kan prata om det än ibland, att han var med mycket och så här, ja, som du sa, kunde alla sånger och ja, han tyckte det var jätteroligt då. Mm. Största supporten. Ja, det kanske inte han gillar att vi står och säger här. Det får vara våran hemlighet. Förhoppningsvis kan jag känna lite stolthet över syran och mamma i sammanhanget. Så jag kan bjuda på det. om man tänker på dig Sanna annars, så från Lucia till hockeyproffs. Ja, proffs kanske man säger. Det känns inte helt självklart. Nej, men jag tror att det är många som genom många år har tyckt att jag har gjort lite udda kombinationer. Jag höll på med trampoliner länge samtidigt som jag spelar hockey och det här och så. Jag vet inte, jag gillar att säga ja till saker tror jag. Jag tycker om att liksom vara med och när man får frågan och sådär. Så att det var, ja, det är kul. Ja, men då tänker jag att då är du van med lite så här snabba puckar. Ja. Får jag ställa 10 snabba? Absolut. Jag menar, du kommer ju frisk och brukar ju alltid köra lite snabba sådär. Så att vi snor lite från dem, men vi relaterar det till Herrängas Lucia. Ja. Åka brandbil eller öva sånger?
Åka brandbil. Den var given. Ja, väldigt given. Sjunga på dagis eller sjunga på ålderdomshem? Och den var svårare. Ja, men ålderdomshem tror jag då. Mm. Grattis besöket från kommittén eller kröningen i kyrkan? Kröningen i kyrkan. Övernattningen på kärven eller alla lussekatter och pepparkakor? Övernattningen på kärven. Klassiska Lucia-sånger eller moderna Lucia-sånger? Helst blandat. Lucia eller tärna? Det spelar ingen roll. Det var sån där politiskt svar. Ja, jag tror att alla hade lika roligt faktiskt. Mm. Ja. Mm. Lussekatter eller pepparkakor? Pepparkakor. Jul eller Lucia? Jag får nog säga jul ändå. Kröna eller bli krönt? Oj, bli krönt. Kröningen var mycket, mycket nervös. Eller alltså, kröna var mycket mer nervöst. Ja, det var så. Ja, mycket värre. Ja, var det du tappade? Ja, jag var livrädd att tappa. Och sista, allra första framträdandet eller allra sista framträdandet? Allra sista. Mm. Om jag kör samma med dig, Lena. Nu har ju du fått höra och förbereda dig. Åka brandbil eller öva sånger? Nej, det är nog också brandbil. Sjunga på dagis eller sjunga på ålderdomshem? Ålderdomshem. Den var ingen tvekan. Nej, det var ingen tvekan. Grattis besöket från kommittén eller kröningen i kyrkan? Jag tycker också kröningen i kyrkan. Mm. Mm. Övernattningen på kärven eller alla lussekatter och pepparkakor? Lussekatter och pepparkakor. Klassiska Lucia-sånger eller moderna Lucia-sånger? Klassiska. Lucia eller tärna? Ja, det spelar ingen roll. Mm. Men visst var det kul att vara Lucia. Ja. Ja. Lussekatter eller pepparkakor? Pepparkakor. Det var bra där. Kan ni dela det? Ja. Med lite ädelost. Mm. Jul eller Lucia? Lucia. Kröna eller bli krönt? Bli krönt. Anar det nästan det. Ja. Tidigare. Ja. Allra första framträdandet eller allra sista framträdandet? Första. Mm. Och du sa allra sista. Hur tänkte du där? Ja, men jag tror att då man var lite mer avslappnad och man hade koll på läget och man liksom hade allt det roliga ihop liksom med sig. Men alltså, första är ju jättekul också. Det är ju väldigt stämningsfullt och det är absolut mest högtidliga liksom. Eller så att det är ju, det beror på lite hur man ser det. Ja. Mm. Och allra första, hur tänkte du? Ja, jag vet inte det bara. Mm. Men kanske är det stämningsfulla eller liksom att det stora på något vis. Mm. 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 Man har det framför sig. Mm. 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 Nu är det några år sedan ni var Lucior. Mm. Vad är det som ni har burit med er genom livet fram till idag? Vad associerar ni här i Lucia med? Ja, men att det är så stämningsfullt och mysigt på något vis, tror jag. Jag tror att Lucia blev mer på riktigt för mig efter jag hade varit med. Det blev en större grej liksom, än vad det hade varit innan, tycker jag. Mm. Och sen så, vi hade ju alltid varit och kollat varje år innan hela... På djurskjutningen och även på kröningen. Och simhallen kommer jag ihåg att vi har varit många gånger. Och så här, så att det, ja, det kändes som lite stort och sådär. Mm. Mm. Det är en fin tradition, verkligen. Liksom. Ja. Absolut. Mm. Vad känner du att du minns tillbaka på och tar med dig? Nej, men man tänker ju på det varje år när det är Lucia. Mm. Det gör man ju. Mm. Man går ju tillbaka och till de minnena. Ja. Mm. Skyltlördagen, det är då allt börjar. Mm. Hade det varit ett normalt år så skulle det varit 28 november i år. Det är inget normalt år. Nej. Hur ser ni på det? Ja, det är tråkigt, men det är ju som det är. Ja. Det är bara att passa sig. Ja, man får göra så. Men det är väl såklart kul att det görs någonting för att liksom uppmärksamma det eller så. Vi pratade om det förut, att det var flera kommuner som har gjort lite mer digitala Lucia-tåg och sånt. Men det här är väl också en fin grej. Ja, vi kör ju en liten egen variant här.
Men ni åkte brandbil? Ja. Båda två? Ja. Åkte båda, både på skyltlördagen och efter kröningen? Eller var det avskaffat när du var med, Sanna? Kommer du ihåg det? Jag åkte efter, det vet jag. Nej, jag var nog bara på skyltlördagen. Då fick du åka fram. Ja, då är jag nog Cooper. Ja, det är så, va? Ja, det är säkert. Kommer du ihåg om ni samlade in pengar till fadderbarn redan på din tid? Ja, det gjorde vi. Vi hade något resultat här också, tror jag. Ja, vad roligt. Där. 18 060 kronor. Mm. Snyggt. Eller stort. Ja. Till våra fadderbarns insamling som blev 18 060 kronor. Mm. Det var roligt. Och Elsebritt var det som var i Lucia-kommittén på den tiden. Kul! Minns du hur många fadderbarn ni hade då? Nej, det vet jag inte. Nej, det kommer jag inte ihåg. Fick ni information om hur mycket ni samlade in också? Det fick vi säkert. Jag tror inte att jag har något som... Jag kommer inte ihåg i alla fall. Nej. Inte kommer du ihåg det. Mm. Men hur var det att gå och skramla med bussarna? Ja, men det är ju... Det var ju en del av allt. Ja, tycker jag, verkligen. Mm. Och jag tyckte också det var mycket... själva framträdandet är väl en sak, men då har man inte så mycket interaktion med dem som man har hållit framträdandet för med skramlingen sen. Det här småpratet, det är det som syns på det kortet där som är så fint, tycker jag. Att det är då man får den kanske uppskattningen för att man har kommit och sjungit och så. Speciellt för äldreboendena. Ja, det är en otroligt härlig bild. Mm. Det säger ju så mycket. Mm, det är det verkligen. Vad det handlar om, det här med Lucia. Ja, sammanfatta det på något vis. Ja. Det är det. Har ni någon egen familjetradition kopplad till Lucia? Ja, men när vi var små åkte vi alltid på någonting. På Lucia och kollade. Så. Men jag vet inte om jag har något annat. Eller? Nej. Jag vet att jag har tagit fram mitt halsband många år på Lucia efter och haft på mig. Ja. Faktiskt. Ja, det är sån här årligen. Då är det Lucia när halsbandet åker fram. Precis. Ligger de välputsade undanstuvade annars, eller? Ja, det gör de. Välputsat, men jag vet ju precis vart jag har det. Det var inte svårt att hitta det idag. Nej. Och det är vi otroligt tacksamma för att Lions skänkte både då och nu. Absolut. Det är värt mycket. Mm, det är ett kul minne. Och någonting annat som man inte går runt i så ofta är de här pälsarna. Mm. Som är också lite karaktäristiska. Vad har ni för relationer till dem? Jag kommer ihåg att vi sa allihopa mitt år att vi ville behålla dem efteråt. Att vi ville ha en egen. Man blev förtjust i dem på något vis. Mm. Kommer du ihåg? Nej, jag har inget minne av det. De brukar ju upplevas ganska tunga annars. Ja. Också väldigt, och väldigt varma. Mm. Ja, det kanske var kallt. Det var. Nej, kommer ni ihåg hur vädret var? Om det var lite vintrigt. När jag var. Ja, nej, jag kommer inte ihåg. Det är inga bilder utomhus här heller direkt. Så jag vet inte. Nej, går inte att få hjälp därifrån. Nej, precis. Ja. Men jättetack att ni ville vara med och dela med er utav era minnen. Det är ju fantastiskt mycket värt. Ja, tack så mycket. Stort tack. Mm.